Ja, då var det dags att baka knudarbröd. Man ska egentligen börja med att skålla det. Ja, har jag faktiskt redan gjort det. Men då tar man 15 deciliter rågsikt och 1 liter kokande vatten som man slår i rågsikten och sen låter man det gå så det blandar sig ordentligt. Sen ska det stå så det har svalnat. Och det tar, i regel står det över natten. Men om man har bråttom så kan man göra det på dagen också. Så tar det 3-4 timmar innan det har svalnat. Så att man, alltså när man har skålat och sen man ska börja med jäst och sånt där. Så ska ju inte degen, det skålade, ska inte hålla mer än max 37-38 grader för annars så dör jästcellerna. Ingredienserna som behövs när man ska baka knudarbröd, det är 15 deciliter rågsikt, 1 matsked salt, 1 hekto jäst, 1 deciliter brödsirap, går bra med vanlig sirap också. Och sen så 12 deciliter vetemjöl. Det är allt. Jaha, då var det klart med skållningen. Så nu så ska vi köra den här maskinen. Först så blir det 1 matsked salt. Sen så blir det 1 deciliter sirap. Och 1 hekto jäst som man rör ut i ljummet vatten. Och sen 10-12 deciliter vetemjöl. Sen ska det jäsa i 1,5 timme ungefär. Det ska jäsa till dubbel storlek. Så, nu ska det jäsa i 1,5 timme eller till dubbel storlek. Ungefär. Man kan inte säga det är inte så jävla noga. Det kan man inte säga. Att man håller maskiner och redskap och sånt rent och snyggt. Så inte där sitter det kvar till nästa gång för då är det blir det klumpigt och konstigt. Ja, titta här så snyggt det blir. Ja, då var det dags. Nu har det jäst i 1,5-2 timmar. Så det har blivit dubbelt så stor. Så nu ska vi ta upp det här på vasken. Då tar man ju och slår ut lite mjöl så här. Så. Och sen så, ja. Där kom den. Sen blir det ju kvar som... Du kan stänga av nu. Den blinkar. Ja, du kan då. Jaha. Då tar man lite mjöl på händerna. Så inte man fastnar i degen. Nu är detta här en, ska vi säga. Det ska delas på mitten i alla fall. Så det får 2 bröd. Kan man ta en kniv. Så skär man så här. Så det var det ena. Så kan man gärna skära några snitt i själva degen. Så blir det jäser liksom kanske lite bättre för det fläcker sig brödet kan man säga. Så det ska det bli. Så ser det ut nu, så ska det här efterjäsa i 35 minuter. Och sen ska det in i ugnen på 175 grader.
Och så ska det vara där i 1 timme och 35 minuter. Sen är det färdigt. De har jäst väldigt fint den här gången. Så de blir säkert väldigt vackra. Jaha, då var det dags att sätta dem i ugnen. De fina bröden. Nu ska de stå där i 1 timme och 35 minuter. Jaha. Sätter dem nästan mitt i ugnen. Så. Ja, då var det dags att ta ut bröden. Nu har de stått in i 1 timme och 35 minuter. Och här har vi resultatet. Jag tror det blir godkänt. Så här gör man. Sen viker man. Så. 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 Och så. Så blir det blir Harry Svensson-vikning. Vi ses. Vi ska baka krogbröd. Hej då. Receptet kommer att kunna ses efter att filmen är färdig.